5 dagar över. Köra utan epidural. Jag vill inte göra en igångsättning. Klia på huvudet på den så hon liksom... Okej, den här dagen bara flög förbi. Jag vet inte vad som hände. Det är 20 grader ute bara. Och det är så skönt. Jag kan liksom till och med ha långa tights och linne på mig. Jag har ju liksom levt i BH och trosor. För att det har varit liksom omöjligt för mig att ens ha på mig några kläder. Jag känner verkligen nu att det är den sista tiden av den här graviditeten. Man börjar liksom fantisera mer och mer kring förlossningen och hur den ska bli. Jag har ju tidigare sagt att jag vill gärna liksom försöka köra utan epidural, alltså utan ryggmärgsbedövning. Det är egentligen två grejer som jag har. Det är liksom utan epidural och att jag vill ligga i vilken som helst annan ställning, eller stå, eller alltså vara i vilken annan ställning som helst, alltså när krystandet sätter igång, än liggande på rygg, som jag gjorde med Thor. Och jag hamnade ju lite där, alltså jag hade inte tänkt att jag ville föda så, alltså vara i den ställningen med Thor heller. Jag hade också nog tänkt då att jag hellre hade velat liksom velat vara på alla fyra eller ligga på sidan eller någonting annat. Men det blev så med Thor och jag kunde liksom inte röra mig så mycket. Jag hade så ont. Jag hade sån kramp liksom på ett ställe på ena skinkan liksom bak i ryggen typ. Så det var omöjligt för mig att byta position. Så det blev gynställning typ. Alltså jag hade inte benen i sån här plastgrej. Utan Hannes höll ju ena benet och en läkare faktiskt som hade tid höll det andra benet. Och sen så hade jag dragkamp med en sköterska i ett lakan. Och sen barnmorskan som satt där och tog emot. Så det var ju liksom hur mycket folk som helst. Och det är ju också något så här som man kanske inte kan riktigt förvänta sig denna gång. Att det ska vara så mycket folk med. Det vet man ju inte när man kommer in. Hur många som kommer vara där och vara... Men jag hoppas att den här förlossningen drar igång på ett naturligt sätt snart, vilken dag som helst. Att kanske vattnet går, det skulle vara väldigt häftigt att uppleva. Eller liksom att verkar verkligen sätter igång och att det blir ett förlopp där allting liksom bara fortsätter framåt och inte blir så långdraget, hoppas jag på liksom. Men samtidigt så vill jag ju, eftersom att vi har planerat att åka in till Västervik, så vill jag ju liksom hinna dit och hinna liksom komma på plats ändå. Jag tror ändå att jag känner mig väldigt förberedd nu efter att ha, som ni har sett i de senaste klippen liksom, fixat med skötbord och sängen och BB-väskan, boat liksom, sånt man gör. Men imorgon så kör vi alltså till Västervik. Och det blir nog bara jag som åker dit imorgon. Hannes och Thor kanske vill följa med till Västervik, jag vet inte. Det kanske inte vore roligt. De har lite roliga lekplatser där och sånt. Vi ses så, vi ses imorgon. God morgon. Jag har tagit på mig picknickfilten. Nu ska jag... åka upp och hämta Hannes som har gått upp med Thor till mamma. Och så ska jag och Hannes åka till Västervik och MVC. Jag tror det är andra gången som Hannes följer med den här gången. Den här graviditeten. Det har ju blivit att jag mest har åkt själv. Jag antar att det blir så andra gången man skaffar barn. Jag tänkte berätta att vi har varit på MVC. Men du filmade ju ingenting. Jag försökte göra tecken till dig att du skulle filma. Jag bara gjorde lite så här. Men du filmade ingenting. Nej. Men vi gjorde ju inte så mycket. Jag fick väga mig. Lämnat urinprov. Och sen satt vi och chitchattade lite. Jag kände hon på magen och... Kände på magen, mätte magen och kände efter hur hon låg.
och så. Och hon var ju mer fixerad. Det var svårt att säga eftersom att det var en våran riktiga barnmorska eller våran standard barnmorska som går på semester. Men hon sa ju att huvudet var lite ruckbart nu. Ja. Så det kändes som att hon menade att det var ganska så alltså stilla ändå där nere. Ja, hon låg ju rätt i huvudposition också, eller? Ja, hon låg likadant som hon gjorde sist. Ja. Hon tittade åt samma håll och fötterna åt samma håll och så. Fan jobbigt egentligen liksom, har legat så i flera veckor. Nej men då, ja, nu har vi legat så i alltså, ett par veckor. Det är liksom det här. Jaha, ja men hon gör nog lite så här ibland tror jag. Ja. Kanske, det är då det känns. Eller så blir det liksom bara... För då känner man ju liksom när det stöter till, då känns det som att... Kliar på huvudet på den så hon liksom måste... Mm, kanske det. Nej, och sen så frågade ju hon om jag ville göra en hinnsvepning och det sa jag att jag inte ville. Men att sist när jag var och träffade våran ordinarie så kollade ju, så ville jag ju ändå att hon skulle kolla, känna på tappen och om jag var nå öppen. Men den här barnmorskan var lite så här: varför ska vi känna om du inte ska göra en hinnsvepning? Och då ville inte jag, jag vet inte heller liksom. Barnmorskor har ju sina rutiner på hur man gör någonting och hon kanske tyckte att ska vi känna så ska vi göra någonting, typ. Och då kände jag, nej då skiter vi i det. Hon ringde ju till förlossningen och bokade en tid, för att nu har de ju ändrat. När Thor kom så var det ju, då hade man ju igångsättning planerad i vecka 42 här i Kalmar län, och det har de ändrat till nu är det 41. Så att på tisdag nästa vecka så har vi en tid för bedömning. Men man skulle ändå ta med sig alla grejer, sa hon. Ifall att och det är ju främst, då kollar man ju liksom mycket fostervatten där, hur bebisen mår där inne, hur mitt blodtryck och sånt är. Och om man kan vänta några ytterligare dagar. Men jag tror ändå att man sätter en igångsättningsdag då. Det är väl det. Och då sa jag i alla fall att men då kanske man gör en hinnsvepning då. För då kommer de ändå känna på tappen och känna hur öppen jag är. Så då kan man väl vispa runt lite. Om jag känner för det. Mm. Men det som jag sa till henne idag. Att när jag gjorde en hinnsvepning med Thor på BF-datumet. Han kom ju 9 dagar efter det. Så var det ju mest att... Det drog igång och molade och hade liksom lite fuskverkar i något dygn och ett halvt. Och sen så stannade det av och förmodligen så växer ju hinnorna tillbaka liksom. Eller växer tillbaka, men de liksom fäster sig igen. Så det gör liksom, gör ingenting. Men gör man det ännu närmare när det är mer moget så, så kanske det kan hjälpa till att hända lite mer. Så att det, resten av förloppet blir naturligt att det sker. Vi får se. Nu ska vi i alla fall åka och handla. Ja. Alltså nu har jag gått över, vad är jag på? Tisdag, onsdag, torsdag, lördag. Nu är jag 5 dagar över BF-datumet alltså. Och egentligen så har jag varit så här helt fin med att gå till 42 veckor. Och jag har verkligen försökt den här graviditeten att liksom... ignorera BF-datumet så mycket det går. Men alltså den här sista veckan, det påminner mig också om att jag kände så här när Thor låg i magen, att fy fan, nu får det vara över. Hon kommer ju komma ut, men det liksom, just nu så känns det bara som att jag har gjort allt jag ska typ. Jag känner mig så himla likgiltig. Jag känner mig jättetråkig, trist, deppig. Jag typ vill bara ligga ner i sängen i ett mörkt rum. Och jag är faktiskt en av dem som också tror på mer att ta det lugnt och mysa i ett mörkt rum för att få det att komma igång alltså med förlossningen. Än att typ gå ut och cykla och springa och gå och tvätta bil och allt som många rekommenderar. De sa också att
på tisdag då, så ska man ta med sig alla grejer. Ifall det skulle vara så att det blir igångsättning på tisdag. Om de skulle, alltså för de gör ju en kontroll. Så om det skulle vara så att de upptäcker då på tisdag att så här, oj men det är lite fostervatten eller något annat som är fel eller dåligt liksom, vi måste sätta igång det här. Så ska man ha med sig grejerna. Och det känns ju helt sjukt. Så det hoppas jag inte. Verkligen inte. Jag vill inte göra en igångsättning. Hello. Nu är det någon dag efter, eller ett par dagar efter MVC-besöket. Och det har fortfarande inte hänt någonting. Jag känner ingenting annorlunda heller. Direkt, liksom. Mer än att jag är trött, jag sover dåligt. Och ja, allmänt. Allmänt ganska så trött på att vara gravid faktiskt. Jag tänkte gå upp och hämta några grejer som jag har glömt att ta ner. Som ska med till BB. En mycket bra grej att ha med till förlossningen. Bärbart babynest. Men jag tänker så här att vi hörs helt enkelt i nästa video. Och prata syskon förhoppningsvis, om det inte blir en förlossningsvideo. Men det får vi se. Spännande. Ha det bra så länge. Hejdå.